istället för att göra egna knappar och så vidare, så ger oss Flash också ett antal färdiggjorda komponenter som vi kan använda oss av, som är förhållandevis lättanvända. Jag tänkte här visa ett par stycken exempel bara och titta på dem lite grann hastigt för att visa ungefär hur de ser ut och hur man kan arbeta med dem. Och först, för att skapa en komponent, så går vi in under Window, Components. Och så får vi ett litet fönster här med ett antal olika komponenter. Det vi är ute efter framförallt, det är User Interface-kategorin. Och här har vi ett antal olika komponenter helt enkelt, knappar och liknande. Vill vi göra en vanlig tryckknapp, precis som de vi har gjort tidigare, så finns det Button. Och jag skapar en ny knapp helt enkelt genom att bara dra ut den och placera den på min scen så här. Så har jag fått en ny knapp som är klickbar. Jag har redan skapat en sån knapp här. Istället för den här jordgloben jag hade tidigare, så gjorde jag mig en, drog in en sån här knapp och har då kopplat ihop den med koden. Och om vi tittar till höger här borta, så ser vi att vår knapp har ett par olika egenskaper eller parametrar, som vi kallar det. Den viktigaste här kanske det är att vi måste ge knappen en label. Och här har jag skrivit hv.se. Och det är alltså den text som syns här på knappen. Jag kan skriva tryck här eller vad för något som helst. Vad det står på den är ganska oviktigt. Det bryr sig inte Flash så mycket om faktiskt. Om vi går tillbaka här och tittar till höger, så ser vi också att jag har gett knappen ett instansnamn. Precis som vilken annan knapp som helst eller vilken annan movieklipp som helst. Koden för att hantera den här knappen är faktiskt, om vi tittar här uppe, exakt likadan som det är för vilken annan knapp som helst. Så vad Flash anbelagar, så en sån här knapp som vi drar in och skapar fungerar likadant som en sån här knapp, som de här pilarna som ni har gjort själva.